det är torsdag, jag heter David och det är dags för ett nytt torsdagstips inuti det här, som vi vetenskapsmän brukar kalla Excel. här har vi ett antal anställda, och de har ett resultat, och de har uppstått, liksom, de har ett mål. De har kommit så här långt, och det här var målet de skulle uppnå. Ja, hur kan man illustrera det här på något sätt? Jo, man kan gå in på en rekommenderad graf. Men den här är ju inte jättespännande att titta på, hur sexig tycker du att den här är egentligen? Va? Du kan mycket enkelt göra om den här lite grann, kolla här! Om vi markerar den, de här blåa staplarna där, och så går vi här på formatera dataserie, och så säger vi att de ska ligga på sekundäraxeln, och så säger vi att de kanske ska vara 150% bredd, då täcker de liksom över målen här, målen är ju de orangea, och markerar vi dem, och går här och ser att de ska kanske vara 50% hålrum och resten grafer, ja, nu börjar det se ut som någonting här va? Och Så ser vi så här, måluppföljning till exempel, och då kanske man kan ta bort den där, för nu börjar det bli ganska tydligt, har man nått sina mål eller inte? Vi kanske vill ta bort de här linjerna här, vi kanske vill ta bort de där, inte vet jag. Ja, så här kan man alltså snygga till det, och jobbar man lite extra med den, med ett magiskt rollslag, då kan det se ut så här med lite snyggare färger och sånt där. Ja, jag vet inte om du brukar jobba med dina stapeldiagram på det här sättet? Skriv gärna en kommentar här nedanför, så ses vi igen nästa torsdag precis som alltid. Hej då!